Jag ska bestämma med ett digitalt hjälpmedel, ett närmevärde med fyra decimaler till det här då. Så jag skriver ungefär lika med. Och så trycker jag shift och så trycker jag tredje roten. Och så skriver jag en trea där. Och så skriver jag minus 11. Det går ut utanför tecknet. Trycker multiplikation, vi har ju gånger här. Och så sen tredje roten igen. Och så skriver jag 7 där. Så, Och det här blir då minus 4,2543. Det jag skulle kunna göra här också är att använda mig av räkneregler för kvadratrötter som också gäller för kubikrötter. Och göra det här så här. Att jag tar och multiplicerar den med den. Så minus 11 gånger 7 där. Så här så får jag ju då tredje roten ur minus 77 Så om jag gör det då behöver jag bara slå en gång på miniräknaren men det är lite krångligare att, att komma ihåg. Så minus 77 Så ser ni, det blir samma sak. Så det här blir också minus 4,2543 Så.